Hej och välkomna. Hej, Niklas West heter jag. Jag läser juridik vid juridiska institutionen Stockholms universitet. Jag läser termin 7 av 9 nu. Jag jobbar även som amanuens. Det betyder att jag har ett administrativt ansvar för kurser. Bland annat en grundkurs och en specialkurs. Jag ska tala med om varför ni ska välja Stockholms universitet om ni är intresserade av juridik. Det finns många goda anledningar till det. Dels en, specialkurser. Juridiska institutionen vid Stockholms universitet erbjuder ungefär 60 olika specialkurser drygt. Och det är mer än någon annan institution i Sverige. Lärarna. Vi har lärare som utgörs av mycket kompetenta professorer, doktorander, doktorer, lektorer, adjunkter. Men även externa lärare som är yrkesverksamma vid domstolar, myndigheter och advokatbyråer. Juridik i allmänhet då? Ja, arbetsmarknaden ser bra ut. Det här är Sveriges mest sökta högskoleutbildning, alltså juristprogrammet vid Stockholms universitet. Många av arbetsgivarna har pluggat på Stockholm. Alltså Stockholm är en utbildning som värderas högt, juristprogrammet. Och med den här utbildningen så har man jobb när man går ut, beroende på nu vad man vill göra. Liksom. Vill man jobba på byrå eller om man vill söka sig till myndigheter eller kanske driva eget företag också. Allt med en juristutbildning i ryggen så då har man jobb. Huvudstaden ligger inte långt ifrån SU. Och vad finns det i Stockholm? Jo, förutom högsta domstolen så har vi högsta förvaltningsdomstolen. Vi har kammarrätten, vi har förvaltningsrätten, vi har flera tingsrätter, en uppsjö av mindre byråer och alla stora advokatbyråer och kontor i Stockholm. Det gör att Stockholms universitet har en närhet till det här som ingen annan utbildning har egentligen. Som jag var inne på lite, vad kan man arbeta med? Jag ska gå in mer på djupet på det senare, men som sagt, myndigheter, advokatbyråer, alla stora företag är egna jurister idag. Och trenden pekar på att alla vill anställa fler jurister. Byggsektorn är en sån bransch som bara skriker efter jurister. Så att, om man vill göra ett strategiskt val, det ska ju finnas en dos av intresse också kanske, men ett strategiskt val är en juristutbildning idag. Vad är juristprogrammet då? Det är 9 terminer, sammanlagt 270 högskolepoäng. När man pratar om högskolepoäng då brukar man oftast tala om hur lång en kurs är. Alltså en termin är 30 högskolepoäng. Så att 10,5 poäng då, det säger sig självt, det är drygt en tredjedel av en termin ungefär. Termin 1 börjar med juridisk introduktionskurs. Och det är, där får man liksom toucha lite vid de olika rättsområdena som man kommer stöta på under utbildningens gång. Det är även här man får lära sig liksom arbetssättet för att lösa juridisk problematik. Det är något som vi kallar för den juridiska metoden. Tanken är att man efter den här kursen liksom ska ha de här grundläggande kunskaperna man behöver för att klara resterande utbildning. Den följs tätt av Europarätt, 7,5 poäng. Sverige är bekant med EU. Och här får man liksom gå på djupet om vad EU-rätten och vad den har för påverkan på oss i Sverige och framförallt vår lagstiftning. Men även sådana här saker som att Sverige är anslutna till Europakonventionen för mänskliga rättigheter. Vilket betyder att all offentlig maktutövning i Sverige ska ske med respekt för den och även för EUs rättets stadga. Intressant ämne. Sen kommer statsrätten. Gå lite hand i hand. Där får man lära sig liksom om lagar och regler som styr vårt statsskick. Till exempel, hur ska platserna fördelas i riksdagen? Hur går det till när en statsminister ska välja sin regering till exempel? Eller hur man väljer statsminister? Något som är ganska aktuellt och på pappret ganska enkelt men uppenbart komplicerat. Men här får man även gå in på hur det går till när lagar blir till och klubbas igenom. Efter det så är termin 2. Då börjar det så kallade civilrättsåret. Det är ett års studier med kurser som riktar in sig på rättsförhållandet mellan enskilda. Det kan vara privatpersoner, företag, organisationer. Det är efter de här kurserna som man ser möjligheten att man kan stämma folk till höger och vänster. Liksom. Civilrätt A, den riktar in sig på central förmögenhetsrätt. Bland annat köprätt, avtalsrätt, speciell avtalsrätt, skadeståndsrätt, sakrätt. Skuldebrevsrätt tror jag. Tror jag fått med allting där faktiskt. Skadeståndsrätt, det säger sig självt liksom. Det är någon har råkat ut för en skada. I vilken utsträckning kan den här personen få ersättning för det? Och framförallt, vem ska ersätta skadan? Sakrätt.
Det är lite knepigare grejer. Om kronofogden knackar på hemma hos någon till exempel. Och så tar de den här personens tv då för att sälja, för att kunna betala den här personens skulder. Då kanske den personen hävdar så här, nej men det här är inte min tv-apparat. Den sålde jag till en kompis förra veckan. Sakrätten, den syftar till att reda ut egentligen vem som äger den här tv-apparaten. Vad måste ha skett för att den här kompisen ska anses äga tv-apparaten? För att om man nu gör det, då kan inte kronofogden ta den. Liksom. Civilrätt B följer efter, 7,5 poäng. Den rör immaterialrätt och marknadsrätt. Immaterialrätt, det hör man sig självt så här. Det är någonting som inte är materia, det är immateriellt. Det kan vara en idé, en uppfinning, ett konstverk, ett musikstycke eller något liknande. Här går man in på lagen och regler som styr kring det. Vad gör man egentligen? Eller vad kan man göra om någon stjäl någons verk till exempel? En låt eller hur mycket får man stjäla? Jag kan ta ett exempel. Det var en konstnär som gjorde ett verk som kallas för Tystnaden. Och det var 3,50 långt ungefär, med bara tyst, en skivinspelning. Det var inte ett ljud. Sen kom en annan konstnär och gjorde sin egen tystnad. Och då stämmer den första konstnären den andra. Så här. Och i den rättstvisten, det är där är sant. Alltså. Då lyssnade man på de olika tystnaderna. Så här, och kollade om det skilde någonting. Eller var de så, här, så pass lika så att den första konstnären då kunde göra gällande upphovsrättsintrång. Vilket han faktiskt kunde. Ja just det, marknadsrätt berör man där också. Kortfattat, hur får företag gå tillväga i sin marknadsföring? Ett exempel på det kan vara ett chipsföretag som har en stor och fin påse och så öppnar man den så här så är det ingen chips kvar igen. Då känner man sig lite lurad och då kan det faktiskt vara fråga om vilseledande marknadsföring. Termin 3 börjar med civilrätt C, 10,5 poäng. Den kursen är två delar. Dels är det familjerätt, sen kommer arbetsrätt. Familjerätt, det kan röra frågor om arv. När får man ärva någon? Hur mycket av din egendom får du testamentera bort till exempel? Får du testamentera bort allt du äger till en hembygdsförening till exempel? Om du har barn? Nej, det får man inte. Här går man in på det, fläser mer om det. Men det gäller även skilsmässor och vårdnadstvister i familjerätten. Så det är mycket känsligt i det rättsområdet. Arbetsrätten. Där skiljer vi oss ganska markant i Sverige eftersom att väldigt lite av vår arbetsrättslagstiftning eller väldigt lite av vår arbetsrätt är kodifierad i lagstiftning skulle jag snarare kunna säga. Utan det mesta är reglerat genom avtal med arbetsgivare och arbetstagare. Så att säga mellan arbetsgivarorganisationer och fackförbund. Så vi är väldigt egna på det i Sverige. Förutom med, man kallar det för den nordiska modellen. Så att det finns varianter på det här i Norge, Sverige, Danmark, Finland. Det var CC. Civilrätt D, det är den kurs som jag administrerar. Det är fastighetsrätten kallas den även för. Vad är en fastighet? Vad får man göra med sin fastighet? Vad tillhör fastigheten? Fastighet, som ni vet, är ju en tomt, skulle man kunna säga. Fastighet är jord, står det i lagen. På den kan det stå ett hus. Tillhör huset fastigheten? Det är inte så klart alla gånger. Och vad tillhör i sin tur huset som då också tillhör fastigheten? Tillhör exempelvis tvättmaskinen fastigheten? Eller om man säljer sitt hus så kan en ny ägare komma och säga så här. Men vad är tvättmaskinen som stod i tvättstugan? Ja, men den är ju min. Nej, så enkelt är det inte heller alla gånger. För att enligt lagen så anses vissa saker tillhöra fastigheten. Och de ska då följa med i köpet om man inte då uttrycker annat. Ja, fastighetsrätten mer. Expropriation till exempel, det är någonting man går in på där också. Det är därför vi har så raka, fina motorvägar i Sverige. Eftersom att när man bygger de här motorvägarna så kommer man stöta på tomter lite överallt. Så här. Och det är ju folk som äger dem. Och då kan man då gå in och tvångsta dem. Eller i alla fall delar av dem eller hela. Får man göra så? Och hur ska de ersättas de här personerna? Sen kommer associationsrätt. Det är en kurs som rör olika bolagsformer och styrandet av dem. Exempelvis, vem får bestämma vad i ett aktiebolag? I vilken utsträckning kan en vd exempelvis bli ersättningsskyldig till bolagets ägare? De kan ju sko sig på olika sätt på bolagets bekostnad. Kan man göra gällande skadeståndsersättning och sånt? Intressant kurs, men den kommer i slutet på termin 3 och den känns rätt kort kan jag säga. Efter de andra, vad blir det nu, 22,5 poängen så säger det bara vips och sen är även tenta till det. Men mycket intressant kurs. Termin 4 börjar med skatterätt. Det är precis vad det låter som. I vilken utsträckning får staten skatt? Eller beskatta sina invånare och företag. Men även handlar det om, liksom om vad du som
privatpersoner rätt att dra för din inkomstdeklaration till exempel? Resa till och från arbetet, hur långt ska det vara liksom, för innan man får börja dra pengar där? Även om du har företag, får du använda företagsbil på sommarsemestern exempelvis? Eller måste du skatta för det också? Straffrätt kommer sen. Och det är väldigt typiskt egentligen när man tänker på en jurist, i alla fall jag, innan jag började plugga. Så att jag ska läsa juridik, men det kommer vara 4 år straffrätt, trodde jag. Men det är en halvtermin man läser det, om man inte väljer att fördjupa sig då. Och det här lär man sig liksom att metodiskt lösa straffrättslig problematik. Typ så här, fick person X försvara sig på det här sättet mot person Ys angrepp? Eller gick personen utöver sin nödvärnsrätt, som det heter, genom att blanda in en hammare eller en baseballträ eller någonting? Det låter brutalt, men det är liksom, när man läser straffrätt är det mycket sånt. Termin 5 då. Kommer en stor kurs till, börjar den med processrätt. Här är... Här får man lära sig kring regelverket, hur domstolsprocesser går till. Eller rättegång. När man hör rättegång, återigen, även jag, innan jag började plugga så hörde jag rättegång, då tänkte jag på det som jag kallar för huvudförhandling. Långt innan det är huvudförhandling så ska inlagor skickas in, de ska bemötas, det sker muntliga förhandlingar, man inkommer med bevis och såna saker. Så att innan huvudförhandlingen egentligen har dragit igång, så har rättegången redan börjat. Här får man lära sig då liksom hur man ska rätta sig, hur alla ska agera. Även domstolen, vad de får göra, och parter. Sen kommer folkrätt. Det kan man säga, det är juridik mellan stater. Kanske hör på tv och sådär att länder ingår avtal med varandra om olika saker. Det är folkrätt. Det finns inga lagar som egentligen som styr på det här området, utan allting liksom regleras med avtal och med sedvänja. Sedvänja är en form av tradition. Det är typ så här, när kan man anse att en stat är attackerad av en annan stat? Räcker det med att den attackerande staten så att säga gör en cyberattack eller någonting, eller måste de sätta in militär liksom? Det kan vara såna här, det är såna saker som blir aktualiserade, till exempel för att det är ju då den attackerade staten rätt att försvara sig utan att omvärlden då utsätter dem för sanktioner. Ryssland och Ukraina är ett exempel på det. Väldigt känsligt. Enligt Ryssland så är det ju inte Ryssland som är där, utan det är proryska separatister som krigar mot den ukrainska staten. Vad är vi sen då? Internationell privaträtt. Hur gör man när man ska stämma någon i ett annat land? Vad händer om man har en släkting som bor i ett annat land som går bort till exempel? Hur sköter man en sån tvist? Vilket forum får man använda sig av, kallar man för. Alltså, om jag har rätt till skadestånd från någon i utlandet, måste jag stämma honom där han bor eller får jag stämma honom hemma i Sverige? Termin 6. De börjar med rättshistoria. Jätteintressant ämne. Man får följa liksom rättsteoriernas utveckling från 1700-talet till ungefär 1900-talets början. Och vilken påverkan det har på lagstiftningen. Vad är lag egentligen? Hur ska vi se på lagen? Vet jag att det är fel att stjäla för att det är olagligt? Eller vet jag det för att jag känner det på mig? Var kommer den känslan ifrån? Sådana frågeställningar, det är väldigt filosofiskt. Men det är lite det man måste luta sig på ibland när man ska motivera varför vi har en viss lagstiftning. Är det så att den här lagen har kommit till för att forma samhället? Eller har samhället gjort att den här lagen har kommit till exempel? Jätteintressant ämne. Sen kommer förvaltningsrätt med förvaltningsprocessrätt. Det är en kurs som rör reglerna kring hur myndigheter får bete sig i handläggning av ärenden. All offentlig makt i Sverige, alltså myndigheters maktutövning mot sina invånare eller andra personer som vistas här, måste ske med stöd av lag. Så det måste alltså stå någonstans att myndigheter får göra på det här sättet. Och det kan innefatta till exempel vad för handen liksom för att man ska få tvångsomhänderta en människa enligt lagen om psykiatrisk tvångsvård. Vad krävs det för det? Men även också såna här saker som att alla handlingar som förvaras på myndigheter, det vill säga alla papper, om man nu får säga så, men det är ju mycket digitaliserat nu. Alla de handlingarna är ju allmänna och kan begäras ut av alla. Man har rätt att anonymt få ut de här handlingarna, eller i alla fall begära ut dem. Myndigheten kanske bedömer att det föreligger en sekretessgrund och inte lämnar ut dem, men även det går att överklaga. Liksom. Så att om man har en rättshaveristisk order, då kan man alltid roa sig med
begär ut inkomstdeklarationer från Skatteverket och sånt på folk. Vet man exakt vad de tjänar och äger. Förvaltningsprocess, som är en del av den kursen. Det rör lite det jag pratade om innan med processrätten här uppe. Det här rör liksom hur domstolar och parter får agera i förvaltningsprocessärenden. Om du överklagar ett skattebeslut till exempel, då kan det prövas i förvaltningsrätten. Hur får man agera där? När får man inkomma senast med bevisning exempelvis? Termin 7, rättsinformatik. Det är en kurs som rör problemställningar i ett modernt informationssamhälle. Ska man kanske säga. Låter luddigt, men exempelvis, ni kan ju inte ha undgått GDPR exempelvis. Det är en sån lag som säger vad företag får göra med dina personuppgifter. Förut hette den personuppgiftslagen i Sverige. Nu, den försvann ju med GDPR och nu är den utvidgad så att vi har ett ännu större integritetsskydd. Vilka personuppgifter får de behandla? Vad måste de göra med personuppgifterna efter en viss bestämd tid till exempel? Vilka ändamål? Allmän rättslära. Ja, det är en kurs som aktualiserar så här, gränsdragningsproblem mellan rätt politik. Ni har varit lite luddigare här ju längre vi har kommit. Men det är en kurs som fördjupar sig i de moraliska frågeställningarna kring rätt. Man får även fördjupa sig i juridiska argumentation och metod. Jag nämnde den juridiska metoden. Det finns flera metoder för att man ska komma fram till en fråga. För juridik är mycket så. Det är mycket så här, vi ska försöka spå vad som kommer hända i en domstol. Där får man läsa mer om det. Alla de här kurserna jag nämnt här nu, det är ju grundkurser. Och de läser alla. Fram till termin 7 här, 15 poäng. Sen kommer specialkurserna. En specialkurs är 15 HP, alltså en halv termin. Man läser 3 stycken på juristprogrammet. Och här kan du välja bland de här 60 plus kurserna som Stockholm har att erbjuda. Om du har något rättsområde som du är extra intresserad av så väljer man ju då att fördjupa sig det. Och examensarbetet, det förutsätter ju då att du har läst en specialkurs inom det ämnet. För att få skriva ett examensarbete inom det. Och det är ett ypperligt tillfälle att fördjupa sig ytterligare någonting. Där får man verkligen sätta ner sig i en hel termin. Det ska resultera i ett arbete på ungefär 60, 70, 80 sidor. Jag har hört om mer, jag har hört om färre. Men en hel termin ska det ta, heltidsstudier. Specialkurs då? Ja, jag pratade om det innan här. Men som sagt, det är fördjupningskurser mer på avancerad nivå. Många av de här grundkurserna jag har talat om, de har oftast motsvarigheter också i specialkurser. Så att exempelvis, här har vi bolagsrätten. Det är ju det är på avancerad nivå. Och man läser associationsrätt, termin 3. Bolagsrätten går på djupet där. Medierätt. Lagar och regler som styr på medias område, informationsteknik och sånt. Straffrätt och samhälle, en bra kurs att fördjupa sig om man vill bli försvarsadvokat. Även förundersökning, hur får polismyndigheten agera när de bedriver förundersökningar exempelvis. När får man anhålla, hur länge får man anhålla en person. Sånt där som är bra att kunna. Mänskliga rättigheter, om man vill leta sig ut utanför Sverige, kanske jobba inom FN. Om man är intresserad då av folkrätt och så, då är mänskliga rättigheter ett bra komplement. Barnrätt. Det är familjerätt, mer koncentrerat på då barnrätt, barnens rättigheter i samhället, dels vårdnadstvister och sånt. Om man vill plugga utomlands så finns det möjligheter till det. Erasmus, det är ett EU-utbytesprogram som ett samarbete mellan universitet och högskolor inom Europeiska unionen. Och jag vill helst inte säga fel här, men jag tror att det Man kan läsa allt mellan så 3 veckor och uppåt eller någonting, så att du kan bestämma själv. Vissa är borta ett helt år, andra ett halvår. Nordplus, det är en motsvarighet inom nordiska, alltså Norden, inklusive baltstaterna. Så Island, Sverige, Finland, Norge, Danmark, Estland, Lettland, Litauen. Så finns det även andra utbytesprogram. Här kan man höra med studievägledaren på institutionen om man undrar mer om. Men som sagt, det finns möjligheter till det. Vad kan man jobba med då? Domstol, självklart. När du har tagit en juridisk kandidatexamen, då är du behörig att ta anställning vid domstol. Kan du göra en sån här notarietjänstgöring heter det. Det är 2 år.
Efter det så kan du välja att jobba vidare inom domstol och gå domarbanan. Och till slut kanske bli rådman eller justitieråd i Högsta domstolen. Bank- och försäkringsbolag är två sektorer som anställer mycket jurister. Deras hantering ska vara lagenlig. Advokatbyrå, givetvis. Intresseorganisationer, typ Amnesty International, Världsnaturfonden, Rädda Barnen. De anställer jurister för att jobba med juridisk problematik. Myndigheter, också jättestora arbetsgivare, alla Sveriges myndigheter. Det kan vara Skatteverket, Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, anställer jurister. Och vill man utomlands, som sagt, FN, om man är intresserad av folkrätt. Även Europarådet anställer. Och även andra organ inom EU. Studentliv då? Stockholm är ju inte en studentstad liksom, på det sättet som Uppsala Lund är. Men det är bara bra, anser jag. Alltså, juristutbildningen är en krävande utbildning. Så det kan vara bra liksom, att vara en vanlig person också. Speciellt om man har liksom, ett kontaktnätverk i Stockholm. Då är det ju bra. Liksom. Men juridiska föreningar, som sagt, det går att gå med dem. De har ett helt eget hus på campus. Där anordnar de fester, talar, pubbar, idrottsaktiviteter. De anordnar även juristdagarna i Frescatihallen på universitetsområdet. Och det är precis vad det står här. Det är Nordens största arbetsmarknadsmässa för jurister och blivande jurister. Så en gång, två gånger per år tror jag att det är, så samlas potentiella arbetsgivare, myndigheter där. Som student då kan man ju gå runt och kolla vad det finns för möjligheter, vad man kan jobba någonstans och så vidare. Mm. Hur söker man in då? Det känner ni säkert till. Via antagning.se. Senaste ansökning för höstterminen är 15 april och senast för vårterminen är 15 oktober. Det kan variera, men jag har blivit tillsagd att det inte är tidigare än så i alla fall. Vill ha mer information om det så kan du gå in på antagning.se. Är det någon som har några frågor? Inte en enda. Får jag tacka för mig?